Det kan vara lätt att tro att min insats, min handling, inte betyder något i det stora hela. Men sanningen är den att varje ord jag säger, varje handling jag utför, ger ett eko i min omvärld som jag knappt kan föreställa mig. För mina ord och mina handlingar färdas längre än jag förstår. En enda persons vilja, engagemang och stöd kan förändra en annan människas liv för alltid. Så även om jag för hela världen bara är en person, så kan jag för en person vara hela världen. Det är det engagemanget, de gärningarna, som får mig att växa som människa. Allt som varit, allt som är och kommer att vara har alltid börjat med en enda persons tanke, en enda persons kreativitet och en persons vilja till förändring. Allt börjar med en. En förändring börjar med en handling. En handling börjar med en tanke. Ett resultat börjar med ett engagemang. Ett engagemang börjar med ett intresse. Och i grunden finns alltid en vilja och ett mod. Allt börjar med en. Alla heltal, hur stora de än blir, börjar alltid på en. Det är egentligen bara en fråga om hur många siffror som läggs till efter. Allt börjar med en. Och det är du.